Hejsan, så här har jag kommit till en ny video och i den här videon hade jag tänkt prata om någonting speciellt. Ja, som ni ser, spelarna har blivit lite inaktivare på PDCraft och jag har tänkt att säga att om ni vill så kan man faktiskt ansöka till PDCraft just nu. Jag vet inte hur länge man kommer kunna ansöka, men i någon vecka kanske ansökningsgrejen kommer vara igång. Så att är ni sugna på att spela på PDCraft så är det bara att ansöka i länken i... Det finns en länk i beskrivningen där ni kan ansöka helt enkelt. Så skriv så mycket ni kan, alltså på varje grej. Så syns vi. Och ja, och ni måste ha Skype också. Så att, och ansök inte i kommentaren utan ansök på länken som finns i beskrivningen. Så syns vi. Hej då!